kunde jag reda kunna åka till andra sen. Och sen håll båda flyttan med Martin, för du vet. Ja, kom ner bara. Och sen frågade jag mig. Ja, du måste andas hela tiden. När man jobbar med barn så är egentligen det viktigaste i början att det är roligt. Och att det inte är för mycket tvång och måsten. När det är någonting som man sen tycker om och man vet att det här kan min kropp göra och det här är jag stolt över, så blir övningen allt mer medveten. Och sen när en övning känns som att det här behärskar jag, sen kan det vara lättare att ta in den här aspekten med en tystnad och lugn och andning. För att man kan inte komma med allt på en gång, det vet vi också att vi kan göra. Vet du, kan du göra det som är allra svårast för dig? Kan du ligga riktigt stilla? Kan du stå ögonen fast? Och bara andra. Barn är ju ofta väldigt medvetna i nuet. Vi är här och nu, det är vi vuxna som seglar omkring i olika dimensioner. Och vad händer sen? Ingen aning. Sen kommer mask och äta lite. Och hur åt den där masken? Hur betedde sig den där masken? Måne den betedde sig så här? Vi gör lite yogasagor. Så att vi berättar en berättelse och yogar till den. Och det är en övning som man sen där i verkligheten på dagis eller lekis, så kan ju barnen själva få hitta på övningar. Sen när masken hade ätit sig mätt, så blev den satt, så den måste lägga sig ner och vila. Och den har mycket mat i magen, så den måste lyfta upp alla armar och ben. I princip kan vilken övning som helst anses vara yoga, om vi gör den medvetet. Så om jag nu medan jag pratar med dig här viftar av och an med mina arm, så är det inte yoga. Men om jag väldigt medvetet andas in, sträcker ryggen, känner hur jag verkligen använder mina muskler, andas hela tiden och medvetet för ner dem, så kan man säga att det är vad jag gör i yoga. Vad händer om det börjar blåsa? Ingen aning! Det är jättefint träd. Kan du göra samma sak med andra foten? Det som jag vill extra mycket poängtera i de här övningarna som vi gör är hållning. Och det var kanske också en orsak till att jag började med den här idén, för att jag kom att titta på ett program där barn satt och spelade så här tv-spel. Och jag reagerade för att de alla satt i rad framför tvn med väldigt dålig hållning, och när tvn var så högt uppe så de var tvungna att titta så här snett uppåt. Och insåg att om de tillbringar flera timmar per dag på det sättet, så det där, så blir deras hållning dålig. Och i och med att de inte använder sina muskler, så har de till sist sin muskelkraft för att hålla sig raka. Vart är raken på väg? Till vattnet. Till vattnet. Draken flyger iväg. Sätt ut händerna till syren. Nästan till Amerika. Till Amerika. Och då vill du flyga längre. Drak. Det andra som de flesta av oss idag gör är att vi sitter med något spel, en telefon eller någonting i famnen. Och då är det igen samma sak att vi det där sluttar med axlarna och hänger lite framåt istället för att använda våra muskler. Det intressanta med den här filmen som jag såg om barn och tv-spel var att när det satt äldre barn och spelade och det kom in en sån här liten som Vera som har varit här med idag, så tittade hon på dem och helt bara med det vad hon såg, så satt hon sig i precis samma ställning, det vill säga sjönk ihop där med den andra. Och då tänkte jag, tänk om de här små när de kommer med och lär sig, vet hur de ska sitta, om de skulle kunna sitta så här. Så är det jättemycket vunnet. Fortfarande är det samma spel som de spelar, men de sköter om sin hobby. De flesta människor använder nästan hela sin dag åt till att antingen vara där i framtiden och planera någonting som är där, eller att fundera på någonting som hände igår. Det här att vara just här och nu. Det som vi är hela tiden och som vi sällan är medvetna.